Hej och välkomna till en ny bandyhörna här från Teneriffa. Jag anlände här igår kväll och kommer att bli kvar här nu förhoppningsvis så länge som jag lever. Aha. 22 grader, 10 på förmiddagen. Matchdag på Österbams IP kommer inte vara 22 grader plus. Är inte minus heller, men det kommer säkert bli ett hyfsat bandyväder. Kval mot Lidköping. Ja, det är inget, alltså, efter de här två sista matcherna i serien så är det ju inget lag som kan stoppa oss. Alla är ju på banan så att säga. Alla är målgörare. Arvid är tillbaka och två målskytt senast. Det är ju inga problem. Men det ska ju spelas om det också med 17. Kom igen Djurgården. Och alla ni som inte har 500 mil till Östermalms IP, ni ska dit. Så. Skål då för Djurgården.